I den här uppgiften så ska jag undersöka med ett digitalt verktyg om linjen och kurvan har samma lutning när x är lika med minus 0,5. För samma lutning, det är ju detsamma som att de är parallella. Så det jag gör är att jag ritar upp den här kurvan med hjälp av GeoGebra. X i kvadrat. Ska vi se. X i kvadrat, så där ska det ju se ut. Minus 2x, så. Och sen så skriver jag tangent här. T-A-N. Så kommer tangent. Och så sen vill jag ha tangent, punkt, funktion. Så punkten, den är minus 0,5. Och så sen så trycker jag pil höger för att få funktionen. Och det är funktionen f, och så enter. Då ser jag tangenten bli utritad. Och så ser jag också tangentens ekvation här. Och lutningen är ju detsamma som siffran som står här före x. Så det är vårt k-värde. Så linjens lutning är minus 3. Tangentens lutning är minus 3 enligt det här. Det är alltså parallella.